Sverige är svenskarnas land. Det är bara vi som har den naturliga och hävdvunna rätten till den här platsen på jorden. Vi ärvde landet av våra förfäder och vi lånade av våra barn. Men det Sverige som vi älskade och var stolta över finns inte längre. Tryggheten, gemenskapen och tilliten. Allt är på väg att ta sig fram. Fucking knän och sug min kuk, din svenska lilla hora. Vår kultur och vårt folk är under attack. Aldrig har vi stått inför ett så stort hot som idag. Ett folkutbyte pågår. Sverige fylls på med folk från främmande länder. Om inget görs så kommer vi svenskar att bli minoritet i vårt eget land. En mörk framtid väntar. Dina barn och barnbarn kommer att vara berövade det som är deras redan när de föds. De kommer att längta efter ett Sverige som de aldrig fick uppleva. De kommer fråga oss varför vi inte gjorde någonting när det fortfarande fanns tid. En del av oss kommer att kunna se dem i ögonen och säga: jag gjorde vad jag kunde. Andra som lät tragedin inträffa kommer för alltid att bli ihågkomna som de som svek sitt eget folk. Men det är inte för sent att rädda Sverige. Om vi fattar rätt beslut idag kommer vi gå segrande ur det här. Folkutbytet kan stoppas och vändas. Lösningen heter återvandring. Låt de främmande folken återförenas med sina landsmän i sina hemländer och bygga sin framtid där. Det är omtanke, det är kärlek och det är moraliskt rätt. Låt oss ta tillbaka det land som är vårt, så att vi kan bygga vår framtid här, i vårt enda hem på jorden. Du och jag har makten över vår framtid. Vi bestämmer om det blir ett lyckligt eller ett tragiskt slut. För än är Sverige ej förlorat. Än är Sverige ej förlorat, så länge som vi lever. Rösta med hjärtat den 11 september. Rösta för ett svenskt Sverige.